Hej och välkomna till första intrycket. Och idag ska vi kolla på en film som heter Root of Darkness. Som Jonas Wolfors produktionsbolag har släppt. Jag vet inte hur mycket han faktiskt haft med filmen att göra. Nej. Han har ju bara liksom släppt den på DVD. Vi fick ju denna av Jonas Wolfors indirekt via en snubbe som gör en podcast som heter Nördliv. Vi står här med Jonas Wolfors. Ni är det bästa som har hänt på YouTube. Vi får se hur vi gör det. Ja. Men kanske till och med bra. Jag har sett lite av den här. Nej. Innan vi ens börjar med filmen ska jag börja med mitt tröstätande här. du gör det liksom i förebyggande syfte. Ja, jag vet att det kommer att lida nu mycket. Alltså. Kan minska den aningen i alla fall. Ja. Det är så man vet att man har lite kvalitetsmög framför sig. Legenden talar om en rot till onda krafter. Och om en härskare fruktar av alla. Men till sist möter jag härskaren sina övermän. Ser man inte bilen där bak också? Jo. Shit alltså. Man hade uppfunnit bilen redan under korståget. Ja. Allt som inte brann av honom var den här roten. Nu ska den låsas iväg bort från människans åsyn. När man ser den här videokvaliteten. Visst tänker man typ så här 80-90-talet va? VHS-kamera. Det här är från 2016. Jaja. Nej, men det känns som någon billig så här svensk dokumentär. Historiedokumentär. Nu ska vi följa hela Dackefejden. Men vi har bara 10 000 kronor i budget och vi behöver 500 statister. Så att kom i vilka kläder ni har. Yeah. Vad står JW för? Är det Jehovas Witness? Det är så här dolt budskap i alla Jonas Wolfors filmer. Kom igen, joina Jehovas vittnen. Mm-hmm. Det kan ju vara Jonas Wolfors, det står för också va? Tror mer på Jehovas vittnen alltså. Ja, jag tror det också. De liksom inleder hela filmen med bara, har du hört Guds budskap? Lite långdraget här tycker jag. Tänker du? En aning. Du får se de här sönderfidade bilderna där. Ja. Kunde de typ så här sänkt och passade in lite mer på de bilderna? Alltså? Man ska inte spoila filmen innan. Nej. Det är bara en liten teaser. Du ska knappt se vad det är för någonting. Nej, det var någonting som försökte ta sig in och han högg av. Det är väldigt svårt att se någonting. Mm. Oj, vad naturligt det där ser ut. Oh, lite sömning här. Och också att kameran typ så här skakade jättemycket samtidigt. Mm. Det skulle vara en sån smooth övergång till henne. Och så bara... God morgon, Evan. I skolan blir trevligt att träffa våra vänner ute i skogen. Alltså de borde släppa filmen med så här hörapparat som man får med. Custom mail. Ja. Så vad handlar det om så? Deras förhållande är dåligt. Det var det du började ut av den scenen. Dialogen är inte bra till att börja med. Låt oss bara starta där. Mm. Men sen, att ljudupptagningen är så jävla kass som den är hjälper inte dialogen, för man hör knappt den liksom. Ja. Man sitter verkligen ansträngd för att höra någonting. Och när man väl hör någonting så blir man besviken på vad det är man hör. Precis, bara. Ah, det var det jag ansträngde mig för liksom. Precis. Vilken bra vinkel detta var. Han är nästan utanför bilden. Flytta den bara lite grann. Ja. Alltså... Man stör sig som fan på det. Eller så tänkte de att deras förhållande är lite skevt va. Så då får bilden vara lite skev också. Mm-hmm. Det är tråkigt. Alltså, det har inte hänt ett piss. Det har gått en kvart. Filmen är bara en timme då. Man kanske vill testa om man är liksom så här en värdig tittare va. Mm. Tar du dig igenom första kvarten. Då förtjänar du att se guld sen. Så jag antar att det som hände i början med att det kom en demon. Det var väl det som händer i slut. Eller någonting alltså, i den stilen. Helt sjuka berättartekniker där. Alltså. De tar det först, men så händer det ju egentligen senare. Jag tror det kallas något så här Sean Banan-tekniken. Jag vet inte, det... Hur fan hamnar jag här? Precis, något sånt är det. Hur fan hamnar jag här? Fast man säger det på latin eller någonting sånt. Är det? Ja, den är helt sjuk alltså. Jag funderar på att skriva in den på TV Tropes. Jag hittade inte den när jag sökte. Så borde vi inleda alla recensioner då. Så filmen får 10 av 10. Men vänta, hur fan hamnar vi här? Men det känns som en sån berättarteknik som folk använder som får dem till att tro att de är smarta. Shit alltså. Har man tänkt till va? Men det är ju bara så jävla lat grej. Alltså nu ser vi de mest dåliga filmerna som gör det. Jo, men jo. Det finns säkert bra filmer också som gör det. Känns som en så överanvänd grej liksom. Och oftast när det används i de här dåliga filmerna så är det bara för att vi kan göra det. Jo. Varför inte? Eller så kan det också fylla ett annat syfte. Att man lägger det som är bra i filmen
först. Precis. Så bara, shit, det här är grymt, får ni inte missa sen. Liten teaser. Det, menar, det är så det fungerar i Sean Banan-filmen. Ja. Att det fungerar som ett löfte på liksom, riktigt episk skit. Precis. Så här, Kikki Danielsson på en båt liksom. Ja. Första akten är slutet. De har ju tänkt på aktbrytningarna nu, va? Nu är vi 20 minuter in. Nu hittar de det här hålet i marken. De har ju tänkt att nu kommer liksom första vändpunkten i storyn. Så nu har de då introducerat karaktären och du ska lära känna dem och börja tycka om det liksom. Jo. Så alltså, riktigt snygg första akt. Måste ge komplimanger på den. Verkligen. Ja, man vet hur de ser ut i alla fall. Ja, det är ju han. Det är ju hon. Och det är ju han grannen ju. Ja. Så det är allt man behöver där alltså. Det är de tre. Vilket gäng. Hade räckt med en stillbild där stod liksom huvudpersonen, hans fru, grannen. Man måste också få in att de har lite knaggligt i förhållandet. Så du får se, de har lite knaggligt så mellan. Man kan dra så här streck mellan sådana streck. Ja, jo. Då skriver man knaggligt. Precis. Man kunde bara ha en sån bild. Det hade varit lika effektivt som de här 20 minuterna. Det hade varit bättre. Ja. Och där är den ju, den som de slängde ner i brunnen. Jag ber om ursäkt, men jag behöver din hjälp för kvällen. Ja, och så stod de precis över den, ja. Mm. Och det rann rätt igenom golvet, ja. Är det någon som har sett lite för mycket på Hellraiser här, eller? Har du sett den filmen? Nej. Ja, där är det typ att bara de råkar skvätta lite blod på en grej som gör att en snubbe kommer tillbaka till liv. Nu vill jag säga Hellraiser. Ja. Den är fan mycket riktigt bättre. Bra. Vilken snygg och rak vinkel. Det fick till det där alltså. Vänd kameran lite snälla. Basta, det kallas för a dodged angle, va? Så att det är typ så här, de har verkligen... Botched angle snarare. De har verkligen tänkt till här. De har tänkt, fan det här duger. Nu kör vi. Det var nog exakt så de tänkte. De har satt upp stativet så bara... Nej, vad fan. Är de med bild eller? Ja. Rulla. Precis. Aj! Min fot! Mina skor. De går inte av. De är trånga. Oj, shit, vad läskigt. En sko som inte går av när man försöker alltså. Tänk ändå jobbet det skulle vara. Man, när man går in vill man ju ta av skon liksom. Precis. Så sitter man där bara, nej jag kan inte få av skon. Tänk om man tänkte duscha liksom. Ja. Så med skorna på, det går ju inte. Nej, precis. Riktigt jävla skräckscenario. Ja. Nu är jag rädd. Ja, det där är ju fake hud. Va? Va? Menar du det? Gör inte din hus sådär så hårt du får ett sår. Utan bara fläks upp. Jo. Ja, nu ser jag ju att det är ju jätteverkligt. Men det är en knä-alien. Det är precis som var en alien, fast det hamnar i knät istället. Jag tror, va? Ät upp din hud. Det tog verkligen honom 2 sekunder att fatta att bara, oh shit, det är någonting som har tagit över dig. Ja. Typ så här, har planterat sig i dig, vi måste skära bort det. Han har alltid velat amputera hennes ben ändå. Precis, så bara, hitta perfekt tillfälle. Detta är slutet på vår relation. Okej. Han sa något knasigt antagligen. Ja. Det gick inte att höra riktigt. Vem bryr sig? Ja, det också. Ja, skjut någon gång då. Nej, han kan inte. Slösa på med vår tid. Det är ju hans fru, han kan inte. Ja. Jag har hängt en sak. Jag behöver inte hjälp. Oh shit, det är The Root of Darkness. Vad ska de nu göra? Fan, vad rädd man blev. Ja. Och där flög den iväg. Herregud. Jävlar. Det var en död älg. Va? Han kom igång med. Vad sa han? Det där gick ju 100% inte att höra. Han kom igång med. Okej. Så bara går den vidare. Han laggade lite. Kanske bäst. Jag tror den hoppade en halv minut nu. Ja, den skippar fram nu. Är det hack i skivan så det går att se. Det var någon som försökte bespara oss smärtan. Ja. Jag drar ett stort jävla streck igen med min morakniv. Så. Alltså. Jonas var signerade skivan liksom, på den sidan. Ristade i svartgraf. Vad är det detta? Nej men hej alla. Jaha, det är släktingarna. Men de bara stod där inne. Ja. Det var inte som att de kom in i rummet och bara, oh shit, var ni här? Utan de bara, hej Erland! Är du här nu? Vi har stått här hela tiden. Vilken bra vinkel igen alltså. De fick ju med allting i bild. Det verkar som att det är väldigt ofta så de har tänkt. Ja. Bara, ja men där var ju alltid. Nej, jag är en av dem ju. Man ser mer av bokhyllan här än vad man ser av karaktärerna. Ja. Jo, den ljudeffekten är från Age of Empires. Ja, då får man ju ge dem ett plus där i alla fall.
Fan, det här är ju lika bra som Bergman-filmen alltså. Basse, snacka inte skit. Det är bättre. Sant. Kom igen alltså. Bergman är ju sån riktig snarkfest va? Det här är ju lit as fuck. Uh-huh. Erland, är du hemma? Spring för livet! Och det ser ut som att hon stod mitt ute i skogen. Ja. Oh nej. Oj, vilken inlevelse. Det var typ så här, det var hon som himlade med ögonen bara typ så här, ja. Fan vad den här filmen är dålig alltså. Jag gickert. Det är någon som har sett Evil Dead, ja, och vill återskapa scenen när han sätter motorsågen på sin arm och säger groovy efteråt. Mm. Jättebra, skitbra jobbat grabbar. Rustningen ser helt jävla fuckad ut på honom också. Ain't gonna lie. Alltså, det sticker upp här bak liksom. Ja, det är liksom som att det inte är byggt för honom överhuvudtaget. Jävla läskig setting dock alltså. Mitt på ljusa dagen. Det är så här en fin gård. Ja, fy fan alltså. Livrädd på sådana ställen alltså. Ett par gånger jag har kört förbi en gård ute på landet så ryste hela kroppen bara. Ja, vad fint det här. Ja, jävla idyll alltså. Shit, papier-maché-mån som kommer. Ja, nu skulle du inte haft någon rustning för du kunde sprungit snabbare än idiot. Ja, vad fan har du rustningen för? Shit, den här plastpåsen ska fan på. En stor del av att göra typ så här effekter och få dem till att se realistiska ut är liksom att dölja de stora bristerna. Ja. Så i vissa filmer får man ju typ så här nästan inte se monstret överhuvudtaget. Mer än på just de ställena där de liksom kan få det till att se snyggt ut. Det har du inte tänkt på här. Nej. Här är det bara, om du ser upp kameran så kan monstret stå där. Tänk skulden, fan vad häftigt, det finns värre i bilden. Precis, man ser det, man får se det i bild tillräckligt länge för att fatta att det är papier-maché. Precis. Jag menar, bara där, det här, ser slightly bättre ut än det som var innan. För att här får man inte se lika mycket. Det hade de kunnat använda till sin fördel, men typ så här, de gör verkligen inte det. Nej. Direkt efter detta, jag ska skriva en fucking bok alltså. Jag ska använda det här jävla trädmonstret och göra papper av det så jag kan skriva en bok. Oj, nu drömmer han att han är på medeltiden. Vi möts igen. Jag går här för att hämta mig nu. Fokus, fucking fixa fokuset på den jävla bilden, vad fan. Hur ser man inte det? Herregud. Jag tror att du rätter den dörren. Vänta! Ja, oh, nej. Den är inte igång. Ja, vi ber om ursäkt för att ljudet är fucking piss nu. Mm-hmm. Myggorna dog och vi har inga batterier som funkar, så att... Men vi har bara 5 minuter kvar av filmen så att vi tänker att vi bara kör. Nu sitter vi här va? Klagar på andras filmer. Så har vi inte ens bra ljud på vår egna video. Nej. Har vi fixat bättre bilder så syns vi ljudet fortfarande. Precis, nej. Men har han dödat monster? Ja, han brände något skit i den förra scenen. Är det slut? Du har slut där. Det var det. Nej, det där går inte att göra en recension av. Det var ju fruktansvärt tråkigt. Ja, tack så mycket för den filmen, Jonas Volko. Ja, men han, Mark Knopfler, har gjort musiken ju. Jävlar, ja. Nej, det står fel i hans namn där. Ja, fan. Helvete. Respektlöst alltså. Precis. Kan inte stava Mark Knopflers namn alltså. Det finns en bonusvart också. Ja, visst. Ska vi kolla på det? Ska vi gluta? Vi får ju kolla, vi kommer aldrig kolla på den här filmen igen. Nej. Har vi verkligen carpe diem va? Efter man har tagit ut DVD:n så måste man knäcka den. Liksom det går inte. Vi gör något annat. Erika Bergenberg. Vänta, han längst till vänster. Ja. Jag känner igen honom. Han är död. Va? Han är död. Ja, men jag tyckte du sa han är död nu. Ja. Bara, va? Vad vet du det? We came to a some kind of yoke, like, oh. Yoke. The yoke. Det är äggvita ni har pratat om. Vi kom fram till en äggvita som vi tyckte vi verkligen kunde stå bakom. Ja. Icke lite. Vad man missade. Yoke. Nej, det går inte med då. Aldrig. Okej, folk tror att vi har fel ibland. Precis. Det händer aldrig. Vi har ju inga brister själva. Sa de och satt i de här sunken. Och typ såhär, deras myggor har dött. Vi gör inga fel själva. Nu får det fan rycka. Ja, det där var alltså Root of Darkness. Ja, det blir ingen reskrum på denna. Nej. Men det blir ett litet bonusavsnitt av första intrycket. Som nu är slut.
Men precis, vi har precis sett det här som ni inte visste vad det var. Denna blev framröstad på Patreon, så vill ni vara med och rösta fram fler filmer vi ska se, så kan ni gå in där och sponsra oss. Så den här pissfilmen, det blir den här gången. Precis. Det var allt för idag. Hej då! Hej då!